Så där. då, Jag ska bestämma G av X om gx är lika med 6x upphöjt till 2. Jag får hitta primitiv funktion till den här då. G av X är lika med och här blir det x upphöjt till 3. Och när jag deriverar den här så kommer 3 ner här och 2 gånger 3 blir 6. Så där ska det stå en 2 plus C. Och sen vet jag att g av 1 är lika med 7 så ska det här bli 7 då när x är 1. Så jag skriver in då en 1 istället för x så 1 uppe till 3 plus c är lika med 7. 1 uppe till 3 det är 1 så 2 gånger 1 det är 2 så 2 adderat med c är lika med 7. Jag subtraherar 2 på båda sidor och får att c är lika med 5. Så här får vi då svar. G av x är lika med 2. x upphöjt till 3 plus och c det var en femma. Så sådär.